Hej och välkommen. Nu ska jag placera ut den här lilla tomten. Och det tänker jag göra här i Newcrest här. Så, och möblerat vill jag ha den. Oh, spännande. Jag visste inte att det började på det här viset. Så fort det är färdigt här så ska jag gå in på den tomten. Det tar en liten stund, tydligen. In Newcrest här. Ja, där ligger han. Litet första hem, pyttelitet bostadshus. Nivå 1, mikrohus. Wow, är inte det spännande? Nu ska vi se. Ja, där har vi den. Jaha, det är lite upphöjt så här också. Men då, så gulligt. Vi ska titta lite hur det ser ut. Ja, oh, så sött. Titta, de har samma grund som jag tog på min. Fast den här är ju högre. Ja, vad gulligt. Den här dörren gillar jag. Och det är mycket fönster här. Nu går vi in. Aha, du har placerat ut 30 rutor av 32 för den här nivån. Okej. Så. Ja, vad gulligt! Titta! Ett sånt där bord. Ah, och så den här kökshyllan med grytlappar, grytvantar och en grytlapp. Men då! Och fina lampor också. Och här har vi, oj vad jag håller på att rumstera om här med mitt skrivbord. Ja, men så såg det ut. Jättefint. Och här kan man ändra den här. Jag gillar den här. Monsteran. Kan man ändra den här också? Ja, just det. Jag vill nog ha den där. Ja, men så fint. Spännande. Nu måste jag flytta in en vad heter det? Vad står det här då? Det här är det allra minsta, nivå 1. Lätta på lasten. Mindre utrymme betyder lägre energiförbrukning och lägre kräkningar, höll jag på att säga. Vi kan väl hålla sams. Alla relationsökningar dubbleras. Det måste jag testa. Låt det växa. Växte dubbelt så fort. Mår toppen i knoppen. Du har rätta knycken. Färdigheter ökar 2 gånger snabbare än vanligt. Och mysig komfort. Allting är dubbelt så bekvämt. Ja, men det är ju superbra. Eller hur? Ah. Ja, jag flyttar in en sim här nu och så ska jag spela. Men då säger jag tack till er som har tittat och så hörs vi av igen snart. Hej då med er!